Det här är jag. Som elektriker så skapar jag bättre och smartare hem. Jag får jobba med ny teknik och gör mina kunders vardag enklare. Jag älskar mitt jobb. Men det har inte alltid varit så lätt. Ta belysning. Många produkter var onödigt komplicerade att ställa in och kabeldragningen kunde bli krånglig och dyr. Sen blev appar och smart belysning populärt. Och med det kom utbildningar, invecklade installationer och höga kostnader för mina kunder. Och konstigt nog, ibland mer kablar. Idag jobbar jag på ett bättre sätt. Jag använder Plejd. Plejd, det möjliggör smart belysningsstyrning som är enkel att installera och kräver ingen utbildning. Trådlös synkning löser många problem där jag annars skulle få dra en till kabel. Alla inställningar görs enkelt via en app. Samma app använder mina kunder till att styra sin belysning från soffan. Att min inbyggd timer enkelt automatiserar sin belysning. Skapa scenario. Och enkelt knyta ett scenario till en valfri brytare. Plejd har ett intuitivt användargränssnitt och kunden blir expert på appen på bara några minuter. Idag rekommenderar jag Plejd till alla. Jag får nöjda kunder som sedan rekommenderar mig. Plejd. Smart belysning för alla.